Woke up too late again. You missed the train and then you cursed the day, but hey, you'll catch another one. And now instead of run, you're chilling in the sun. Just take a breath. Välkommen till Helenius hörna. Ikväll kommer vi ta upp den stora miljöfrågan Östersjön. Omringad av 85 miljoner människor har Östersjön blivit ett av världens mest förorenade hav. Vi har därför bjudit in miljöexperten Kimberly Hallonberg för att svara och fördjupa oss i frågan om Östersjön. Hej! Hej, välkommen! Tack så mycket! Hur mår du? Jag mår alldeles utmärkt. Hej! Så du är intresserad av det här med Östersjön? Ja, jag tycker att det är väldigt intressant. Okej, så ska vi börja köra. Så, vad är det som har orsakat de här stora problemen? Jo, Östersjön är ett utsatt hav. På cirka 400 000 kvadratkilometer har den bara ett smalt sund som binder den samman med Atlanten. Detta leder till att utsläpp och föroreningar stannar kvar längre än vanligt i Östersjön. Och vattnet i Östersjön blandas aldrig riktigt om. Allt det här gör att Östersjön är ett väldigt känsligt hav. Trots det så har människor släppt ut stora mängder kväve och fosfor som har övergött havet. Okej, så det största problemet är alltså övergödningen? Ja, det är en av de största problemen. Näringen kommer från många olika platser, men främst från jordbruken. Jordbruken dumpar allt sitt skit och gödsel och avfall runt omkring havet som sedan transporteras med vattnet och floder ut till Östersjön. Så. Vad gör man för att stoppa det här problemet? År 2007 kom Helsingforskommissionen, även kallat Helcom, överens om en aktionsplan för att rädda Östersjön. The Baltic Sea Action Plan försöker genom teknikutveckling och målmedvetenhet bidra till ökad insats för att minska utsläppen i Östersjön. Det har även för att minska fosfater försökt ändra lagstiftningen för att många medel hamnar så småningom i Östersjön. Totalt satsas 800 miljoner per år på vattenmiljö, vilket har gjort att jordbruken har fått möjlighet att odla fånggrödor som minskar utsläppen i vatten och anlägga skyddszoner som kan hjälpa i framtiden. Du säger att 800 miljoner kronor satsas på Östersjön. Var kommer alla pengar från? Mycket pengar kommer från EU-programmet Bonus. Bonus är ett gemensamt forskningsprogram som år 2010 bildades för länderna i sjöregionen. Östersjöregionen. Det omfattar cirka 100 miljoner euro som ska användas för olika forskningsprojekt. Pengarna i bonus kommer till hälften ifrån medlemsländerna då. Till exempel Sverige, Danmark och Lettland. Hur är det politiska åsikterna om Östersjön? Ett omstritt projekt har varit det enorma projektet Nord Stream som är 220 mil långa ledningar som kommer att transportera gas mellan Ryssland och Tyskland. Politiker och miljöexperter har varit rädda för att det här kan orsaka ytterligare miljöstörningar i Östersjön. Och det väckte stora protester. Östersjön är dessutom ett väldigt trafikerat hav. Skärgårdar genomkorsas av en väv av farleder och idag passerar genomsnitt 250 båtar förbi Gotland varje dag. Miljöaktivisterna vill införa miljöavgifter för alla fartyg eftersom det släpper ut alldeles mycket kväve. Okej. Hur ser framtiden ut för Östersjön? Vi hoppas såklart på att framtiden ska bli bättre. Helcoms aktionsplan visar år 2021 att den ska
den vara klar då och då hoppas vi att sjön ska bli mycket bättre. Men om ingenting görs åt det här problemet så kommer Östersjön att förlora ett hav. Okej. Det här var allt för ikväll. Vi ses nästa vecka när vi har nytt ämne att prata om. Jo, vad har vi lärt oss idag? Jo, att Östersjön är ett väldigt känsligt hav som är övergett av kväve och fosfor. Näringen kommer från jordbruk och allt gödsel transporteras med vattnet ut i havet. Helcom har kommit överens om en aktionsplan som förhoppningsvis kommer förändra Östersjön till 2021. Mycket pengar satsas på Östersjön, så jordbruken har många bättringsmöjligheter. För några veckor sedan så avslutades det stora projektet Nord Stream. Som har varit ett stort samtalsämne. I framtiden hoppas att Helcoms aktionsplan har tagit verkan och att Östersjön har blivit ett bättre hav. Motherfucker. Men